Jonare är med. Är du med? Gör den där grejen då. All right. Mix it up right now. 1, 2, 3. Så jag är ingen guvernör och ingen kapten. Ingen general som står och hojtar på sig. Men jag är partiledare. Fredrik Bontes är partiledare. Rhythm style. Ja, 98 såg jag Petter på TV. Jag var 14 och köpte hans CD. Och rappen blev en grej i mitt musikaliska. Musiken räckte hon nyfiken fredag. Jag tjock och glad men ibland deprimerad. Och reste som fan men avigen är baserad. Aldrig nöjd och ville alltid ha mera. Spara artiklarna från Jönköpingstidningen. Botex.tv går för att få. Där ska komma fram och så vi måste starta band. Refrängen, kom igen, bra. Så ge mig tjacka. Ge mig one rock på bas. Ge mig ljunget. Så ge mig tjacka på gitarren. Ge mig one drop på basskaggen. Ge mig gunget. Ge mig viben. All right! Ge mig en jävla vibe! Yes sir! Säljer runt, handen med själva. Ta handen med någon annan. Puss och kram, fin mot sig nu. Yeah! Tack Boltes! United.
Kan du ge mig ett akord?